Alltså jag har alltid velat ha ett yrke där jag har kunnat inspirera och hjälpa andra människor på ett sätt som jag saknade när jag var yngre. Efter studenten så tog jag ett år och gjorde väl det som de allra flesta gör. Jag jobbade lite extra och försökte väl hitta någon slags angenäm tillvaro i vardagen liksom. Men efter ett år så började jag plugga till socionom. Efter 3 terminer i skolan, jag hade precis kommit in i tempot kommer jag ihåg, så ringde min telefon en dag. Det var från ett produktionsbolag som skulle göra ett program. Jag fick inte så jättemycket info, men av det lilla jag hörde så verkade det kul. Så jag åkte iväg på det, spelade in det. Och jag kommer ihåg när det sändes. Och det var nästan som att mitt liv förändrades över en natt. Men det tog inte så lång tid in i programmet innan min telefon började gå varm. Jag fick massa olika erbjudanden faktiskt. Om att vara programledare för saker, jobba med produktioner utomlands, åka Sverige runt. Och det är klart att så här, det fanns ju en liten röst i mitt huvud som bara så här, tänkte att ska jag inte bara lägga ner det här med skolan nu och passa på. Men även om det var lite knepigt och jag funderade väldigt, väldigt mycket, så är jag så glad att jag idag gjorde valet att stanna kvar och hålla ut och fortsätta utbilda mig. Jag har en kandidatexamen i socialt arbete från Socialhögskolan i Stockholm. Om jag inte hade studerat så hade jag inte varit lika bra på de saker som jag jobbar med idag. Gör ditt val på allastudier.se.